900 kronor för den här fina fåtöljen. Det går för 900. This is an auction in Örnsköldsvik, Sweden. Där har vi ett bord. People leave things to him and he sell. Normally he will get 25% in income on what he sold it for. And it's furniture and paintings and a lot of things. Vad fick vi för det här då? Fick vi 500 kronor? There is a sofa here, so. Har vi en tusenlapp för nu? 800 kronor hade vi för bordet. Det är bort för 800, 900, 1000, 1100, 12, 13, 14, 15. And here you can see some paintings 15, and 50, other things. 16, 50, things in copper was 50, very popular 18, before. I don't think 50, it's no, but 19, 50, it was very popular 20, to buy copper. 50, things. 21, 22. And 23, many of them are 24, very old paint, 25, då blir det in i alla fall. 2500 kronor för soffbordet. Och det går hitåt. Sålt för 2500. He sold the table now for 2500 Swedish crowns. Ja. Då sitter brickan under. Ja, man kan köpa nu utan att se. Ska vi fortsätta hitåt? Vi går hitåt. Vad säger du? Nej, jag vill continue to även också någon som du kan få komma på här. Hör du? Kom på här. Nej, vin. Här har vi en liten spegel i tik. Vi hittar en här spegel där. Vi säljer mirrorna. Spegel. Har vi en hundralapp för den lilla 100 spegeln? 100 is his offer. 100. Har vi en 50 lapp för? Ja, vi går down to 50. 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 100, 100. 100 kronor och det går ditåt. Kund 16, varsågod. Sverige kommer in Sweden then. He give an offer or 100, he reduced to 50 and then he get 100. Okay, thank you for watching. Have a nice day.